Kan det bara vara två personer i en bil som har två säten? Får du sätta sig i bank till alla in? Och det är klart att man hejde, oh, bredde gå och hejde. Och när det slutade och drog den samma vägen som det kom. Han skulle hänga. Han heter Hein. Han heter Hein.
Mm-hmm.